Ni vill slopa arbetsgivaravgiften för unga, om jag anställer en ung arbetslös. Samtidigt vill ni ta bort den sänkningen eller den rabatten på arbetsgivaravgift som är idag. Vad ger det mig för anledning att ta unga och anställa istället för att ta en erfaren person på 35 år med 5-6 års erfarenhet om det ska vara lika för alla? Men alltså, om vi börjar så här, när det gäller skatterabatter och så vidare, vad vi ska använda våra gemensamma skattepengar till, så tycker jag det är bättre om man har en reform som man säger går ut på att se till att unga får jobb. Då tycker jag det är bättre att villkora de pengarna. Du får pengar om du anställer unga arbetslös, inte bara generellt. För det var ju det som var poängen med reformen, eller hur? Att sätta unga i arbete. Det är det första. Sen när det gäller ungdomslöner, för det är också någonting som diskuteras väldigt mycket. Unga har ju redan lägre löner. Jag tvivlar på, kanske är så i ditt företag, men jag tvivlar på att generellt sett att folk har samma lön som andra när de går in på sitt första jobb. Så var det inte för mig i alla fall. När jag började jobba som personlig assistent så tjänade jag 75 spänn i timmen. När jag började jobba på posten så tjänade jag 12 500 i månaden. Och det där blir lite lustigt. När det redan är så att ungdomar faktiskt tjänar mindre än vad vuxna gör, så blir det lite så här, så är det redan. Och då måste man sänka lönerna. Så, och då är frågan, vad är rimligt? Vad borde jag ha tjänat när jag jobbar som personlig assistent? Borde jag gått in på en ingångslön på 45 spänn i timmen? Det är ju inte rimligt. Jag har ju precis samma utgifter som alla andra. Men ni vill ju införa 6 timmars arbetsdag med bibehållen lön. Mm. Det innebär ju en löneökning på 25% istället. Vem ska finansiera det? Och får ni med? Hur ska ni få med Miljöpartiet och Socialdemokraterna på det förslaget? Miljöpartiet vill också sänka arbetstiden, så det behöver inte vara ett jättestort problem. Det kan vi ta internt. Liksom. Det man kan säga generellt sett att man har ju försökt att korta arbetstiden. Man har gjort försök till exempel Saab i Trollhättan, men också i Kiruna, när man faktiskt har kortat arbetstiden. Men vem ska finansiera det? Det som jag tänkte komma till, att till exempel det man märker inom tillverkningsindustrin, det är att när du kortar passen så har du möjlighet att hålla produktionen igång under en längre tid. Alltså istället för att du ska ha 8 timmar och sen så ligger produktionen nere under en stor del av dagen, så kan du köra flera pass, alltså öka skiftgång. Men det är ändå löneökning med 25%. Fast till exempel i de exempel där man haft 6 timmars arbetsdag så har det lönat sig. Till exempel, man kan hålla produktionen uppe längre. Man märker att sjukfrånvaron går ner. När man gjorde förkortad arbetstid bland parkeringsvakter i Stockholm till exempel, så hade man otroligt positiva effekter. Har ni ställt just den frågan till Sveriges företag om de tror att det fungerar? Ja, och de införde ju uppenbarligen Saab i Trollhättan, så de tyckte ju uppenbarligen att det var ett bra förslag. Men nu pratar du om företag som har tusentals anställda. Vad händer med de små och medelstora företagen där det här kommer ske? Ja, alltså det här är något som vi vill införa på sikt. Men som företagare med 10 anställda och får en ökning på 25%, det är väldigt mycket att ta tag i. Mm. Men då får du också få till exempel lägre sjukfrånvaro. Det är också en stor vinst. Ja, det kommer ju ändå inte, det kommer inte höja produktiviteten så att man får ekonomi i det. Det exempel du tar gäller ju tillverkningsindustrin. En kort fråga med ett kort svar. Fribeloppet vill väldigt många partier med vilja att slopa det helt eller höja det ännu mer. Och det vill inte ni. Nej. Varför ni inte vill det? Vi vill framförallt att man ska kunna leva på studiemedlet. Det är det som är grundläggande problemet. Om jag ska plugga så ska jag kunna göra det heltid och inte behöva jobba 100% vid sidan om för att klara mig. Grundproblemet är att studiemedlet är för lågt. Studier ska vara en heltidssysselsättning. Ser vi till att höja studiemedlet med till exempel 1 500 kronor så ska alltså folk helt enkelt klara sig på studiemedlet. Men det ena utesluter väl inte det andra? Många undersökningar visar ju på att framtiden för att förebygga ungdomsarbetslöshet handlar om att få ut studenter tidigt i arbete. Mm. Och där är prätten till praktik otroligt viktig. Tittar man i högskolan så är det överhuvudtaget väldigt, väldigt få utbildningar där man har praktik. Men inte viktigare att skapa riktiga jobb istället för praktik? Ja, fast ofta får du inte alltid ta riktiga jobb. Det viktigaste är en rättighet som studenten själv har. Ifall han vill jobba, då ska han väl få göra det så länge absolut. Han klarar studierna. Jag jobbar extra som student. Och det här som är grejen, det handlar ju inte om att vi vill ta bort att du inte ska få jobba överhuvudtaget. Det jag säger att du ska kunna leva på ditt studiemedel. Höj studiemedlet och gör det i så fall till ett fritt val att jobba eller inte. Du ska inte behöva eller vara tvungen att göra det. Exakt, men det är bra att ni vill höja bidraget, men varför tar ni inte bort fribeloppet? Så att unga människor inte begränsas av de som vill jobba mycket under studietiden. Jag tycker så här, är det så att du kan jobba heltid och plugga heltid, då borde man förkorta utbildningarna istället. Tack så mycket. Det fick bli sista svaret. Nu är det dags att lämna över tillbaka till er i juryn. Ni får fundera lite gärna på hur jag klarar svaret på de här frågorna och sätta betyg. Ni vet vad som gäller. Sverige har en av de högsta nivåerna på ungdomsarbetslöshet i nästan hela EU. Och betygsskalan är baserad på det. Den är från 1 till 5. 1 är lågt, 5 är högt. En etta innebär att Vänsterpartiet skulle förvärra situationen för ungdomar på arbetsmarknaden. En trea innebär att man skulle skapa vissa jobb men inga bestående skillnader. En femma skulle innebära att Vänsterpartiet skulle
Vänsterpartiets politik skulle leda till kraftigt sänkt ungdomsarbetslöshet. Är ni redo? Är det klart, tydligt? Ja, visst. Okej, börjar ni bli klara? Yes. Right. Då ska vi börja. Vi kan börja här ute i högerkanten här, Lina. Varsågod. Klara, du kanske inte övertygade de andra jury, men du övertygade åtminstone mig när det kom till kortare arbetstid. Jag tycker att du hade jättebra och relevanta argument. Jag tycker om att ni har lägger stort fokus på bostäder och vad det kan innebära både för jobben och för de ungdomar som får ett jobb men faktiskt måste ha någonstans att bo för att klara av att arbeta. Utbildningssatsningen hade jag gärna hört mer om. Och sen är jag lite oroad över alla de här jobben i den offentliga sektorn så länge man inte gör en större systemändring. För det är också de som är som mest hotade vid nedskärningar. Och där har vi redan alldeles för många kvinnor och unga som råkar illa ut. Av mig får du för den här fenomenala presentationen en 4. Vi fortsätter, Amir. Jag har suttit här och försökt med öppet sinne ta in alla åsikter du har, alla era förslag. Jag ser tyvärr inte någonting som skulle förbättra den situation vi har idag utan förvärra det. Därför får du en 1 av mig. Klara, med de förslag du kommer med så tror jag att det blir både svårare och dyrare för ungdomar att anställa ungdomar för företagen. Och det tror jag kommer riskera till en ökad ungdomsarbetslöshet. Det jag tycker dock är positivt det är att ni vill satsa på utbildning på de som inte har fullständiga betyg. Extra utbildning där. Men de här bitarna som du presenterar leder till en ökad ungdomsarbetslöshet tror jag det riskerar och därför ger jag dig ett betyg 2. Ja, vi rundar av, Emma. Jag håller också med precis som Tobias sa att det här med utbildning och att försöka få de som inte klarar av skolan att få gå komvux eller liknande, det är helt rätt. Men jag tror inte att dina förslag på lösningar om arbetslösheten kommer funka. Därför får du en 2. Ja, där har ni det. Jag räknar ut att det blir ett snittbetyg på 2,25. Gör ni alltså skeptisk till Vänsterpartiets möjligheter att skapa fler jobb för landets unga? Jag tackar juryn så mycket för att ni kom hit. Jag tackar dig så mycket, Klara Lindblom, för att du kom hit och vågade utsätta dig själv för denna grillning. Tack också till tittarna. Debatten fortsätter på nätet. Det finns många klipp att klicka på. Nu blir det eftersnack med Klara och Ebba ute vid grillen. Tack så mycket.